Välkomna ska ni vara till en helt ny uppdateringsvideo på min kanal. Oklippt version, den ska vara så snabb som möjligt, bara för att så många utav er som möjligt ska veta vad som händer. För Instagram, ja jag vet, jag har Instagram, helt sjukt. Chris Whippet heter jag där, länk finns i beskrivningen. Men alla följer ju inte där, vilket ni borde göra. Sen har vi Twitter och där följer definitivt inte alla. Sen har vi Facebook och där vet jag inte, det är knappt så att jag följer mig själv där. Men i alla fall här så är det jättemånga utav er som ser detta. Och så har jag tänkt göra en liten kort video om vad som händer och vad som komma skall. Jo, så här är det. Imorgon, sista dagen i juni, sen på onsdag morgon tidigt som fanken så flyttar vi hem till Strömstad igen. Och nu står kameran lite skevt där, så jag får sitta lite skevt, helt okej. Nu vet ju ni att jag har precis nyligen dratt igång en sån här liten vloggkanal på min andra kanal. Jag kommer lägga länken till den vloggkanalen, för det är många som gör som inte förstod det sist gång. Men länken till den andra vloggkanalen ligger längst upp här nere i beskrivningen. Och där kan ni gå in och prenumerera för att få kolla på lite andra vloggar som jag kommer göra när jag kommer hem till Strömstad. Just nu är det lite tajt om tid av olika anledningar. Bland annat för att vi ska flytta tillbaks till Strömstad igen och jag bor på hotell. Ja, så är det. Så som sagt, imorgon sista dagen, onsdag, så flyttar vi hem till Strömstad. Torsdag, fredag, lördag, söndag när jag är hemma i Strömstad så kommer jag förmodligen behöva packa upp. Vi kommer behöva städa, vi kommer behöva fixa med post och räkningar. Och vi kommer behöva träffa massa utav vänner och släkt och familj, för att vi har varit borta i 3 månader. Så att jag kommer inte kunna spela in någonting de dagarna. Men det innebär inte att det inte kommer komma några videos på kanalen. För jag har suttit och spelat in med Softis, med Jinx, med Figgen. Så att det kommer finnas avsnitt hela denna veckan, alltså onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Och sen så börjar vi inspelningen på måndag igen. BAM! Så det kommer finnas avsnitt varje dag och till och med ett par avsnitt om dagen faktiskt den här kommande veckan. Eller den här veckan i alla fall. Så det kommer finnas avsnitt, ingen fara på taket. I och med att den här videon är oklippt och kolla! Det är inget flygplan, det är en helikopter! Undrar vad den ska göra. En del har fått med sig det, en del har inte fått med sig det. Men jag och Jinx har ju spelat in Lucky Block Race. Jag tror vi har 3 stycken inspelade race som kommer komma nu i veckan. 3 eller 4 kanske. Ett par kommer komma på förmiddagen och någon kommer komma på eftermiddagen. Så vi har de inspelade och klara. De spelade jag in precis dagen innan jag flyttade från lägenheten där jag bodde förut. Innan vi flyttade till hotell. Bara för att det skulle finnas videos som kunde komma på kanalen när vi bodde på hotell. Så att säga. Jag visste inte ifall det gick att spela in här eller inte. Så de är redan färdiginspelade. Och i de Lucky Block Racen så var det så här att den här Lucky Wellsen, det kommer upp så att poppar upp en liten brunn som man kan slänga ner någonting i och så blup, så kommer det upp Lucky Block eller vad det nu blir då. De är lite ouppdaterade så de funkar inte bra. Och jag tror inte att folk har fått med sig det riktigt, att de är färdiginspelade, inspelade klipp redan. Det är inte någonting som vi sitter och spelar in nu. I och med att jag skulle flytta så var jag tvungen att ha färdiginspelade klipp. Så de är färdiginspelade. Jag har spelat in lite med Softis och med Figgen som sagt då, på till Figwhip. Så det kommer också finnas videos, ingen fara. Sjukt mycket vad jag pratar, eller hur? Jag pratar i ett. Då tänker ni så här: ja, Tom fan, jag förstår att han kan prata i kameran och att det blir innehåll på videosarna så mycket som han köper. Men det blir som med tiden. Man pratar ihjäl sig själv. Sen är det ju så här att nu kommer många ut och tänka så här: men herregud, du gjorde ju en vloggkanal och ska det inte komma upp några vlogs här? Ja, fast den andra vloggkanalen är ju en vloggkanal, kommer det bli. Men det här är ju fortfarande en spelkanal och här måste jag kunna lägga upp relaterade videos, det vill säga så här uppdateringsvideos som det här är, för det här är om spelkanalen i allra högsta grad. Så därför kommer den upp här och jag hoppas att ni förstår det. Skulle jag däremot laga en liten maträtt så kommer den inte komma upp här, då kommer den komma på andra kanalen. Ni fattar vad jag menar. Gör nu så här gott folk, glöm inte lämna en fet tumme upp, glöm heller inte kommentera här nere. Prenumerera på den lilla röda knappen eller där vart nere. Och längst ner eller längst upp i beskrivningen här så kommer jag lägga då kanalen till den andra, alltså adressen till den här vloggkanalen då. Men då vet ni lite om vad som kommer komma hända här i veckan. Jag kommer åka hem på onsdag tillsammans med Karo. Det kommer ta 12 till 14 timmar att åka med bil hem. Och när vi kommer hem så kommer det vara sent som satan på natten. Och sedan på torsdag, fredag, lördag, söndag så kommer vi behöva packa upp. Vi kommer behöva träffa vänner, släkt och hela den där biten. Så då blir det inte mycket tid att spela in. Så jag hoppas att ni uppskattar det.
Jag tycker det är roligt. Jag skulle gärna vilja åka rätt hem och spela in, men ibland så går det inte riktigt så. Så är det faktiskt. Gott folk, ha det bra nu. Hej då!